Det är ungefär som vi brukar säga. Vi har lyssnat på kvinnor varje dag i så många år. Och ibland, och det är samma berättelser, samma struktur, samma mönster som går igen hela tiden. Så vi nästan skulle kunna lägga kalkerpapper under så här ser det ut. Det är så Rox ser på en kvinna som inte går när hon blir misshandlad. Som någon som har indoktrinerats att acceptera våld. Ja, jag skulle bli jätteförbannad. För det finns ingen logik i det. Det gör inte det. Det är skitprat. Och jag vet inte vad jag skulle vilja komma på en kvinnojour som misshandlad kvinna och få det i ansiktet. Anki levde med Göran i 12 år. Karina i 5. Och det är inget ovanligt. Kvinnor som lever med våldsamma män stannar ofta i relationen i många år. Ändå menar Anki och Karina att de aldrig accepterade våldet. Det låter ju dumt att säga att man inte accepterar det när han ändå var kvar. Men acceptera gjorde det ju inte. Absolut inte. Och ju längre tiden gick så desto mer... Alltså till slut så fanns det bara hat kvar. Jag hade bara hatkänslor för honom. Att det dröjer innan kvinnan går kan som i Ankis fall bero på att hon inte vågar. Eller som i Karinas, att hon hoppas få ett slut på våldet. Och att misshandlade kvinnor ständigt tänker på och planerar för en förändring av sin situation bekräftas av Margareta Hydéns forskning. En enorm massa motstånd som kvinnor bjuder på olika sätt gentemot våldet. Och där en del motstånd är framgångsrikt så tillvida att man kan undvika våld. Och en del motstånd är inte framgångsrikt för då skulle man inte bli misshandlad igen. Rox ordförande vet att man på kvinnojourerna möter kvinnor som talar om att göra motstånd. Att försöka få slut på våldet. Men det är inget hon tror på. Alltså han är jättebra pappa, säger en del. Han är jättebra man när han är snäll och mysig. Det är våldet. Så de kanske ibland vill ha kvar relationen, men de vill ha bort våldet. Och det är ju det som vi ser att det funkar ju inte. Utan förekommer det våld i en relation så måste man liksom splitta den relationen helt enkelt. Trots sin rädsla gick Anki till slut. Och Karinas förhållande med Göran slutade i rättssalen. Han dömdes till fängelse. Men Karina ser inte det som en verklig lösning. Nej, men det kom ju fler kvinnor efter. Det kom ju en kvinna efter mig. Hon skulle inte behöva utstå samma sak. Och finns det då behandlingshem och hjälp och terapi och allt det här som man tycker ska finnas, ja då kanske hon slipper uppleva det. Hon kanske får den där jättesympatiska karln istället som vet vart gränserna går. Om Karina hade vetat att det inte fanns hjälp hade hon lämnat Göran mycket tidigare. Nu kändes åren med Göran som onödigt lidande. Men om Karina bara hade bott 30 mil västerut hade hon haft betydligt större chans att skaffa behandling till Göran. I Norge är det faktum att så många kvinnor stannar länge i våldsamma relationer själva utgångspunkten för den behandling som erbjuds män. De flesta som uppsöker alternativ till våld har ställts inför ett ultimatum av kvinnan. Vi har erfaring på att det går väldigt bra för väldigt många. Knyttet till att vi inte driver speciellt korttidspräget terapi. Genomsnittlig behandlingstid för de som går i individuella samtal är i underkant av 1 år. Och de som går i behandling i grupper har en genomsnittlig behandlingstid på 2 år. En man som kommer till alternativ till våld får veta att han inte är där för att prata om att han har det svårt. Det är våldet han utsätter kvinnan för som är problemet. Till att börja med arbetar man med den vanliga uppfattningen hos männen att våldet de utsätter kvinnorna för har provocerats fram. Vi är väldigt tydliga på att detta är ett mansproblem och
inte primärt ett familjeproblem eller ett kvinnoproblem. Mannen förminskar också ofta våldet genom att beskriva det som mindre grovt eller som engångsföreteelser. Det gör det lättare för honom att leva med sig själv. Varken Carina eller Anki lyckades få Göran att på allvar prata om blåmärkena. Nej, jag försökte tala om att så här ont har jag. Och då tyckte han att jag är ledsen, jag är sjuk i huvudet, jag vet inte vad jag har gjort. Ofta sa han ju att han kommer inte ihåg. Men någonstans så måste man komma ihåg bilder att man står och slår och slår och slår och slår. För ja, annars måste man ju vara väldigt sjuk på något sätt om man inte kommer ihåg. Vad tror du det berodde på att han sa att han inte kommer ihåg? Han vill inte komma ihåg. Att inte låtsas om våldet är en förutsättning för att mannen ska kunna fortsätta slå. Så i en plågsam fas av behandlingen måste han beskriva våldet slag för slag. Och han måste sätta sig in i våldets konsekvenser för kvinnan. Hur det har skadat henne och kringskurit hennes liv. Det här är metoder som man på ATV menar är mycket effektiva mot våldet. Arbete i den första fasen med en konkret kartläggning av vålden. I sig själv så bidrar den till att den fysiska vålden reduceras dramatiskt eller försvinner. Bara genom det att måste snacka om vålden på en konkret och realistisk måte. Men för att effekten ska bli långvarig är det också viktigt att se till mannens egna problem. Det vi ser är att det är när män känner sig små, otillsträckliga, ydmyket eller makteslösa, som kan vara olika måter att beskriva denna avmakten på. Det är ju då risken för våld ökar. Fordi vålden, det att utöva våld, det att vara sint, vara rasande, är en väldigt stark medicin mot avmakten. Idag är behandlingslinjen officiell politik i Norge. Skillnaden mot Sverige kunde inte vara större. I den stad där Carina och Anki bor finns ingen behandling för män. Och så är det nästan överallt i Sverige. Det finns ett fåtal lokala initiativ, men inget nationellt program, och regeringen har ingen handlingsplan. I Norge ska behandling byggas ut för att täcka hela landet. Den norska justitieministern ser det som en förutsättning för att kvinnor ska slippa våld. Vi må kunna se att i yttersta förstånd ska kvinnor inte bli flyktingar i sitt eget land. Och så har vi det perspektivet att vi vet att män kan hjälpas. I 7 av 10 tillfällen, fortäller våra fagfolk, kan vi hjälpa män från att undgå att slå. Men det är 2 villkor. Vi må nå dem på rätt tidspunkt och på rätt måte. Men för ROX handlar behandling om att satsa på män istället för kvinnor. De är oroade över utvecklingen i Norge. Mycket oroade, för det har gjorts lite såna här trevande försök här i Sverige med. Där män då ska gå in i någon form av behandling. Och så har man inte förstått det här med mäns över- och underordning och att hon har liksom står ju under fullständig kontroll och styrning av mannen. ROX tydliga avståndstagande från behandling för män är väl känt. Men det är inte länge sedan Sverige var på väg åt samma håll som Norge. Vid mitten av 90-talet pågick arbetet med kvinnofridsutredningen. Bland annat hade regeringen tagit intryck av behandlingsmodeller i Kanada och USA. Socialstyrelsen fick i uppdrag att hitta rätt modell för Sverige. Men någonting hände på vägen. ROX fick en mäktig bundsförvant i Margareta Winberg. Det stora politiska engagemanget från min sida, det kom på 90-talet. Därför att före 90-talet var jag inte feminist. Det var något lite suspekt tyckte jag då. Margareta Winberg beskriver hur hon under 90-talet kommit allt närmare ROX analys av samhället. Och då tyckte jag att jag kunde kalla mig feminist. Och i samband med det så såg jag också på det som vi sedermera kom att kalla könsmaktsordningen. Jag såg på det och förstod det. Och jag såg det gå igen överallt i samhället. Och inte minst så såg jag att ett av de grövsta uttrycken för könsmaktsordningen, det var mäns våld mot kvinnor
i dess olika former.